Hej hej och välkomna till en liten tutorial på fm på svenska. Du har säkert längtat efter den här om du har haft lite problem med att lägga in logos och kits och facepacks och annan grafik på ditt fm. Så vi ska försöka hålla det kort och eh, väldigt informativt. Eh, du ser vi har logos på i princip varenda stor klubb och liten klubb i hela världen och klickar vi in på en klubb så ser du att vi har kits på dem jag har även laddat ner ett Stadium pack och ett Trophy pack. Det viktigaste väl skulle jag säga är att man laddar hem kits och logos. Det höjer känslan att spela fm något otroligt mycket. Men den här videon kommer att gå igenom logos, kits, facepacks, trophy packs och Stadium packs och det är egentligen exakt samma tillvägagångssätt på alla alla delar. Så, vi hoppar in i det. Ja, för att hitta olika kits och logos, facepacks liknande så finns det olika sidor på internet som levererar det här. FM Scout skulle jag säga är en av de bästa. Även den här sidan som jag inte kommer ihåg vilket land den är ifrån som är lite svårt att uttala. Jag får jämt googla tre gånger. Sortitozi. Där slaktade jag det namnet. Här måste du dock göra ett konto för att kunna ladda ner men det är ett gratis konto så inga problem. Och Förhoppningsvis så har vi snart en grafikflik på, grafik på Forumdelen på FM Sweden igen där vi kan ladda ner lite grafik. out till grabbarna på FM Sweden. Så Hittar du in det på FM Scout så finns den här knappen Addons och här hittar du då allt det du behöver för att ladda ner. Eh, till exempel logos kan vi gå in på. Och tänk på att de här vissa pack är väldigt stora. Så tänk på att du har utrymme på din hårddisk innan du börjar ladda ner grejer. Eh, när du klickar in på en eh, ett megapack, låter ju trevligt till exempel, så har du alltid informationen här. Men vi kommer gå igenom den steg för steg här nu, hur du installerar den och eh, och så vidare. Eh, för att när du har laddat ner en, ett pack så måste du packa upp det först. För att skulle de skulle du ladda ner det i den storleken som filen är på så skulle det ta ett par dagar. Så därför har man packat ner filerna komp kompressat ner dem så du måste packa upp dem och har du Windows så skulle jag rekommendera eh, Winrar. Eh, allt det här kommer finnas i beskrivningen på videon också. 64-bit Winrar skulle säga har nog alla som spelar FM idag. Finns en 32-bit också. Sitter du dock på en Macbook så funkar The Unarchiver väldigt, väldigt bra. Bara ladda ner den. Eh, för att packa upp dina filer med. Här är en liten notis för dig som använder Macbook. Eh, de har ändrat om vart man hittar Macbook. De är med Catalina som finns till Macbooks nu så måste man gå in på User, Your Mac Username Library Application Support och Sports Interactive för att lägga in filerna. Och för att hitta den så är den lite gömd på Macbook. Du måste alltså klicka Go på menysidan och sedan klicka Options eller Alt Key. Och då får du upp Library och via library så går du sedan via application support och där hittar du mappen Sports Interactive och football Manager 2020. Du kan behöva starta om ditt FM för att hitta den, men den är lite gömd. Men har ni några problem får ni skriva om det. Så för att eh, vi ska visa hur det här går till så ska jag ladda ner ett pack som jag inte har ännu och det är Regents pack. Eh, när man är trött på hur Regens ser ut i spelet så kan man ladda ner ett pack för det. Så det här är samma variant som du gör för dina kits och logos. Du laddar ner det packet du vill ha. Du kommer du oftast till en Mediafire-sida och du bara starta downloaden här. Som vi ser är det 1,6 gig. Så vi återkommer så fort den är nedladdad. Sådär. Och eftersom du redan har tankat ner ditt upppackningsprogram. Winrar för Windows och Unarchiver för eh, Mac. Så kan du nu packa upp filen vi precis har laddat hem här. Så vi klickar på filen. Och det här kan vara dina kits eller logos oavsett. Så kommer det upp en liten sån här att man kan köpa det om man vill. Men det vill vi inte göra. Så här har vi eh, jag tror det är bara en readme-fil på hur man gör och sen har vi i den här, oj då, kanske inte skriven den. En stor pack. Precis här har vi alla region Faces. Så det vi gör då är att väljer regionpacken och vi vill Extract to för vi vill extrahera eller packa upp den. Och då kan man göra det för enkelhetens skull så kan man bara välja sitt skrivbord. Så vi gör det i det här fallet. Så vi packar upp den här filen på vårt skrivbord. Och det här kommer också då ta en liten liten stund. Så Vi har nu en liten fil här på vårt skrivbord. Och vi har alltså laddat hem vårt pack och vi ska nu lägga in det i spelet. Då går vi till utforskaren. Vi hittar C på Windows. Vi går till vår användare, vårt namn och i dokument så ligger mappen Sports Interactive. I den så hittar vi spelet Football Manager 2020. Här behöver du göra en mapp som heter Graphics. Observera att stavningen måste vara korrekt för att det ska funka. Den här mappen finns inte eh, när du laddar ner spelet från början. Så det du gör är att högerklicka och skapa en ny mapp som heter Graphics. I Graphics-mappen så kan du nu lägga in all, alla dina kits och logos och all grafik. Jag har kits från en hel del olika ligor. Jag har logos från många olika nationer. Vi har trofépacket och så vidare. Så i Faces här nu så vill vi då lägga in våran Äh, Våra pack. Så vi bara markerar den och drar den in här. Sådär. Och då ska vi se. Jag är inne på min morstar-save. Uh, vi har säkert en, uh, en grabb här. Jordan Bush till exempel. 18 bast ser väl helt okej okay ut. Kanske den där hackiga hårlinjen inte är vad vi vill ha. Det vi behöver göra nu för att få våra logos och kits att funka det är att ändra om en inställning i spelet. Så när du har lagt in dina kits och logos precis som jag gjort så går du till inställningar. Här kan du klicka på avancerad. Jag har bort lite hur man gör här. allt. <laughs> och här ska du... Eh, nu ska vi se. Nu vart jag till och med ställd här. För att eh, jag har gjort det här en gång på FM20. Um, här har vi det. Skal kommer du till då. <går> Där ska du klicka ur använd Cage för att minska laddningstider. Och klicka i ladda om skal när ändringarna bekräftas inställningar. Det här behöver du bara göra en gång, men du kan behöva som vi precis har sett nu så har fortfarande region facet ett i spelet. Man behöver ladda om skal och bekräfta det här så se till när du kommit ner till skal här på inställningar. Klicka ur använd cage och klicka i ladda om skal när ändringar bekräftas. Mycket viktigt annars kommer det inte funka. Vi tar ladda om skal och förhoppningsvis nu så har vi ett Region face på en riktig person och inte ett fult konstigt Region face. Så där mina vänner. Där har vi Jordan Bush i ny ertappning. Ser lite mer verkligt ut skulle jag säga. Det här är ett pack på random fotografier som jag lägger in. På över 20 000 regions. Du kan även lägga in fylla på de här bilderna själv. Uh, framöver om du vill. Kanske svårt att göra om du har kommit in 30-40 år in i spelet. Jag tror att det funkar. Nillelana, en gammal uh, busing ute på internet. Ja, jag tror han gjorde det och han fick det att funka. Men det kan vara svårt när du har en hel del regions laddade in i spelet. Och där har ni det mina vänner. Så här gör ni likadant med era logos och kits, face packs, trophy packs och stadium packs. Jag kommer länka allting jag har Minus den här region packet för den har jag inte gjort en uppdaterat min lista på Men det kommer finnas en lista i beskrivningen på allting jag har Om du vill att FM ska se ut eh, Precis så som eh, mitt FM ser ut med det här skinnet eh, Vill ni ha mer videos, tutorials på hur man lägger in eh, skins och så vidare Så får ni gärna likea videon så eller skriva en kommentar så gör vi mer tutorials av det här slaget. Har ni några frågor skriv dem gärna i beskrivningen eller i kommentarsfältet menar jag. Sådär det är varmt mina vänner. Tack så mycket för att ni har kollat och följ gärna kanalen så får ni mer content av fm. Ha det så bra hej då!